Things that still happening, planning. What's your home in the world? That's what you're going to say. So, man, no, you're going to be seeing this in the form, this room. Ja, men det är så skulle jag göra ja. Och klockan är ju runt 6. 13 minuter eller 6 är den just nu, så jag var på läget 13 minuter sen, så jag är väldigt trött. Det kanske har man en röst för jag brukar alltid vara hes på. Men det är klart, jag kan göra det. Men jag brukar alltid vara hes på något annat, så ja. Det är en stor bak för mig. Så. Och jag ska göra med den här. Så, det ska vara med mig. Nej, nu har min mamma tagit den där igen. Men, nu har jag inte gjort in om det. Nu har min mamma tagit den. Jag håller med. Och jag kommer först lägga. Och jag kommer med någon som är sen så. Och jag kommer lägga basen. Den här är jag stod med mamma. Så det är bäst att man gör överskolan först. Så nu har jag lagt dit och nu ska jag lägga dit ljus upp sen. Jag ska dra ljus upp just nu. Jag bara lägger så att det blir lite färg. Jag har inte hört. Jag lägger en bit på den. Sen tar man en glasa som ligger på det. Jag har inte gjort det.
Something like that. I'm going to go to the next one.
all of them. That many men. What's wrong with you? What medicine is that? Do you know? Are you telling me the truth? Yeah. All the symptoms in the dreams. What's the reason for being here? So,
So, yeah, let's just turn this left on the ground table. That's left on. I'll just take it in the table for a little bit there. Right. There's some... What am I doing here? Oh, it's alright. That's perfect. Oh. So, yeah, I'm gonna lock that. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.
Eccola. No, però. Io non lo so. Sì. Beh, è stato un po' di questo scritto. Vabbè. Yeah.